Rasmus Bengtsson, 4-0. Vad var det som hände idag? Nej, jag tycker resultatet säger väl det mesta. De var mycket bättre än oss och vi hade inte en chans idag. Det var ingenting som stämde och varken individuellt eller som lag. Så då blev det så här. Om du blickar tillbaka på matchen i Malmö, samma lag. Vad var det som skilde åt? Vad var det de gjorde idag som de inte gjorde där och vice versa? Nej, det var väl vi saknade energi. Vi var inte lika skärpta. Det vi gjorde i Malmö gjorde vi inte här. De var lite mer skärpta än vad de var i Malmö. Då blev det denna skillnaden. Så det är inte så mycket att säga. Din egen insats, kommenterar du den? Nej, underkänt. Jag tycker att ingen i laget presterar och vi presterar inte som lag heller. Så det var en mörk dag idag. Tack så mycket.